Stödet för EU ökar. Efter Brexit och Trump har många oroat sig för att populism ska döda EU. Men de senaste mätningarna visar att stödet för EU ökar i de största medlemsländerna. Och så även i Sverige. Kanske kan valen i Storbritannien och USA göra EU ännu starkare och villigare att stå upp för friheten.